Det här är sista föredraget. Då tänkte jag, då måste man börja med någonting som är liksom helt revolutionerande, som liksom studsar i stolarna och börjar lyssna. Och då är det så här nämligen att vi har en digital agenda i Sverige som säger att Sverige ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Och det här slog ner som en bomb. Och medan ni nu hämtar andan lite grann så kan man ju reflektera lite över de här sakerna. Ja, det har ju möjligtvis nämnts en eller annan gång de här dagarna. Och vad man ofta då nämner, som Lars Bäckström var inne på i början, det är ju att vi är ju redan så himla bra. Vi är ju bäst i världen. Hur i all världen ska vi uppnå det här när vi redan har löst problemet? Och det här är också en bild som omvärlden tycks ha av oss. Vi har ju då en ordförande i digitaliseringskommissionen, Jan Gulliksen, Gulan kallad. Och alla europeiska medlemsländer utser varsin digital champion, som det heter på EU-nivå, där man då träffas inom EU och pratar digitala agendor och så. Och när han då var i Bryssel, tror jag, och träffade de här gänget, så var det EU-kommissionären Nelly Kraus som sa till honom att du är ju digital champion of Sweden, your task is easy. Det är ju lätt uppgift. Av det här kan man ju dra slutsatsen att de inte pratar om digitalisering och litteratur, utan det måste vara någon vidare syftning på något sätt. Och det här är ju den vanliga bilden. Vi är jättebra på det här och alla människor i Sverige är uppkopplade, och det gäller egentligen bara hur ska vi få ut exempelvis kulturarvsmaterialet till de här väntande massorna som vill göra någonting spännande med det. Att det är känslan av att institutionerna som släpar efter medan användarna redan finns där. Men vad den här digitalkampanjen handlar om, det är just att det är inte riktigt så här enkelt. Varje år så kommer det ut skriften Svenskarna och internet från .se. De går igenom liksom då internetanvändningen och kartlägger den på liknande sätt varje år. Och där kan man ju då följa trenderna. 2010 så kunde man se då att 1,5 miljon människor använder internetet överhuvudtaget i Sverige. Man står liksom helt utanför nätsamhället. Man använder det aldrig eller bara någon enstaka gång. Sen har det här gått ner något. 2011 var det 1,3 miljoner och i senaste mätningen 1,2 miljoner. Men det är ändå en ganska stor del av befolkningen i Sverige på 9 miljoner invånare som överhuvudtaget inte använder nätet. Och varför gör man inte det då? Där kan man ju tänka sig att det första skälet borde vara att man inte gillar det här med tekniken och att det är för krångligt på olika sätt. Och det är en ganska stor faktor fortfarande. Men till rätt stor utsträckning så är det just att man saknar intresse. Man är liksom inte riktigt motiverad att använda nätet. Och då kan man tycka, ja men det är väl inget problem. Kan inte de här stackars människorna få vara i fred? Måste vi pådyvla dem en teknikanvändning som de inte ber om? Och det behöver vi kanske inte. Men där kan det vara lite grann skillnad då på vad som är ett fritt val och vad som är att man då ställs utanför på ett eller annat sätt. För vad man kan se när man tittar på den här statistiken så är det just att det här är inte bara fråga om en docent i romanska språk som inte twittrar, utan det här kan vara också ett socialt problem. Om man ser exempelvis hur spridningen är av e-legitimation, så kan man säga att det är en hög användning då bland högutbildade människor som är relativt unga, men en väldigt låg användning av korttidsutbildade, alltså 66 plus då. Det finns väldigt många tjänster i samhället, många e-tjänster som blir svåra att använda för vissa grupper i samhället. Man kan titta på e-hälsa exempelvis och se att tjänster på nätet relaterat till e-hälsa är väldigt väl använda av yngre kvinnor, hög inkomst, och väldigt låg användning av äldre kvinnor med låg inkomst. Och här kan man annars tänka sig just att tjänster som rör e-hälsa vore ganska intressant att de skulle nå ut brett i en åldrande befolkning. Så därför kan man säga att det här är ett demokratiskt problem. Och man kan säga att det är skillnad då på att själv välja att avstå från att använda vissa typer av tjänster, men ha valet att välja eller att delta eller inte, och att ställa sig utanför. Det är ungefär som att tänka sig läskunnighet. Det är en sak att kan man inte läsa så står man helt utanför en värld av information och bildning och kultur. Kan man läsa kan man då välja vad man läser. Och därför är det då en väldig skillnad på att exempelvis vara digitalt delaktig, kunna använda nätet, men sen själv välja att jag väljer inte att vara med på Facebook av praktiska skäl, ideologiska skäl. Men det är någonting annat att stå utanför och inte ha möjlighet att göra det valet. Och det här, den här frågan
frågan om digital delaktighet. Det här har ju haft lite olika benämningar. Tidigare talade man ofta om den digitala klyftan. Och sen var någon som tyckte att det lät lite deppigt att prata om klyftor, och det är bättre att prata om digital delaktighet eller digitalt innanförskap. Men egentligen så är det ju samma saker man avser med det här. Vad händer då med de som på olika sätt ställs utanför vissa funktioner i samhället? För vad man får komma ihåg är också att digitaliseringen drivs ju inte bara av att ge utökade möjligheter, utan i många fall så är det också drivs av kostnadsbesparingsskäl. Där de gamla analoga servicen försämras och reduceras. Exempelvis är det ju ganska lätt numera att stöta på en bank där det står stolt att vi hanterar inte kontanter. Det är uppenbarligen en service som man tycker är inte så aktuell längre. Och ganska ofta är det ju så att de analoga sätten försämras för att spara pengar. Man vill driva utveckling mot e-tjänster och nättjänster. Så det kan man säga att det är en dubbel bestraffning att inte vara digitalt delaktig. Dels missar man alla möjligheter till information och delaktighet som finns. Men de alternativ som man, de vägar som man tidigare använt reduceras allt mer. Och därför blir det här en demokratiskt problem. 2010, slutet av 2010, så gjordes därför ett upprop för ökad digital delaktighet. Och det skrivs under av en rad olika organisationer, ganska många då med rötterna inom folkbildningsfamiljen då, studieförbund, bibliotek och liknande. Vad man ville med det här, det är egentligen då att uppmärksamma den här frågan, att peka på att det är ett problem att vi har en digital klyfta i samhället. Att inte se det som att den här kampen redan är vunnen, alla är med på tåget, utan vi har en situation där många halkar efter. Men samtidigt då se till att man kan göra någonting åt det här. Att aktivt arbeta för en ökad digital delaktighet genom att göra att fler människor får möjlighet att komma ut på nätet och använda nätet. Och sen då själva ta ställning till vad man vill använda eller inte. Ibland kan ju någon kanske tycka att det finns någon slags naiv teknikoptimism med detta. Att bara alla kommer ut på nätet så är allting jättebra och allting med nätet är fantastiskt. Men det är också så att ska man följa den nätkritiska diskussionen idag kring hur olika företag får större inflytande, kring hur makt och så fördelas, så är också den nätkritiken för sig på internet. Man kan möjligtvis läsa en pappersbok av Mosorov eller någon liknande, men sen diskussioner kring den förs på nätet. Så att även för att ta del av nätkritiken så måste man vara digitalt delaktig. Det här uppropet ledde fram till kampanjen som då heter Digidel 2013. Och det är en kampanj som drivs helt och hållet i nätverksform.se, som är då en stiftelse. De får in pengarna som alla betalar, runt 80 kronor per domännamn med .se-domänen. Och de pengarna använder de då för att främja användningen och utvecklingen av internet i Sverige. Så de stöttar det här genom att de bekostar ett kanslikontor med viss personal i Stockholm. De driver då den här webbplatsen, Digidel 2013, men de leder inte arbetet. Utan det här görs helt och hållet av de deltagande organisationerna som har ställt sig bakom det här uppropet och som vill arbeta för de här målen. Och var och en som ställer sig bakom det här är då, gör det man själv tycker är möjligt och relevant att göra inom ramen för det uppdrag man har och den organisation man verkar inom. Målet med kampanjen det är att minst 500 000 svenskar ska börja använda nätet innan utgången av 2013. Och det är baserat då på den här mätningen som gjordes 2010, att då 1,5 miljon svenskar inte använder nätet. Och då tänker man, ja, med förenade krafter borde vi kunna minska den gruppen, den mängden då, med ungefär en tredjedel. Så därför är målet satt till 500 000 svenskar. I dagsläget, eller i alla fall när jag gjorde den här presentationen, så var det då så att det var närmare 400 partners som man anmält sig till kampanjen. Och en partner, det är då att man är en organisation som anmäler sig, som exempelvis Kultur Väst eller Västarvet eller någon sån organisation. Sen finns det också ett gäng eldsjälar som är då privatpersoner som säger att jag vill göra någonting för den här kampanjen. Den här grafiken ni såg tidigare
av Per Axbom, det var då han har tagit den här statistiken och gjort om det till grafiska bilder som folk får använda. Och det var hans lilla insats i det här sammanhanget. Hittills så har då en rad olika aktiviteter gjorts och då närmare 200 000 personer som på något sätt har nåtts av insatser under den här kampanjen. Men kampanjen kommer ju då mätas i 2014 års undersökning om svenskan och internet. Det är då man kommer att se hur kommer då siffrorna se ut. Sen är det då en annan fråga. Vad har de här aktiviteterna i kampanjen då bidragit med? För det är en sak som får analyseras för sig. Men själva mätningen, själva utvärderingen om man nått kampanjmål eller inte, det är då 2014 års mätning. Sen pågår nu också, kan man säga, en studie på Linnéuniversitetet som ska se nu vad sådana här frivilliga insatser i nätverksform kan ha för betydelse. En av de som gjorde ett åtagande, det var .se själva i form av sin internetfond. De sätter av en viss mängd pengar varje år till internetfonden och där kan man då söka pengar för sånt som ska utveckla internet i Sverige. Och de reserverade nu under ett par års tid i taget, så har de reserverat en viss del av fonden till just projekt som rör digital delaktighet. Och vi då på Kultur Väst sökte pengar för en kampanj som vi då originellt nog kallar för digital delaktighet i Västra Götaland. Och vi gör det vi samverkar med Västra Götalands bildningsförbund och det är egentligen ett ganska enkelt upplägg. Vi vet att studieförbunden i vår region kör grundläggande datakurser av hävd. Man har såna här datakurser för skräckslagna. Det är man bra på. Vi vet att biblioteken i regionen jobbar med de här frågorna. Många kör studiecirkelform, har gjort det i åratal, introducerar människor för nätet och nättjänster. Andra har individuell handledning. Det finns många bibliotek som har utbildad personal som kan allting om hjälpmedelsprogram. Program då för människor med funktionsnedsättningar så att man kan använda datorer och internet. Så det finns liksom en väldigt bra infrastruktur på det här området. Och vår enkla idé, dels bröt vi ner de här siffrorna till något som kunde vara rimligt för vår region. Och vi räknar med att vi kör en kampanj, ett år var det tänkt ursprungligen, sen har det förlängts, där vi skulle nå minst 5 000 personer. Det var då en rimlig bedömning, med då gratis kurs och gratis erbjudande. Det var en rimlig bedömning i förhållande till de nationella målen. Vi vet ju, visst sagt, att det pågår väldigt mycket bra verksamhet ute på biblioteken och studieförbunden. Vi behöver inte uppfinna hjulet på nytt, vi kan bara ge ett stöd till det som ett smörjmedel för att ge extra resurser. Samtidigt vet vi också när vi gjort enkäter och undersökningar att det här är lite ojämnt fördelat. En del har av hävden väldigt bra verksamhet, andra behöver få hjälp att komma igång. Så vi har kort sagt projektmedel för att betala för grundläggande kurser som görs i kommunerna. Och vi har också medel för att betala mentorer, det vill säga erfarna utbildare som kan få ersättning, eller deras arbetsgivare får ersättning, så att de kan då hjälpa en kommun, ett bibliotek, ett studieförbund att komma igång med en verksamhet om de inte redan har det. Så på så vis, vi på Kultur Väst gör egentligen ingenting annat än att vi har vissa seminariedagar. Vi driver ett nätverk och vi delar ut pengar. Men sen allting som äger rum sen äger rum runt om i kommunerna. Och ett sånt tillfälle nu ganska nyligen var ju då Get Online Week, en vecka i slutet av mars där då hela Europa samfällt gör massa aktiviteter för att få ut folk på nätet. Innan jag kom in på det ska jag egentligen säga att det är en väldigt stor uppslutning här. Det är alltså av de 49 kommunerna i Västra Götaland så är det 44 som på ett eller annat sätt är med och stödjer den här kampanjen och gör olika typer av insatser och aktiviteter. Och det kan vara lite olika saker. Ibland så är det just traditionell studiecirkelform. Ibland så kan det vara IKT-mässor där man drar ihop fler aktörer i kommunen och visar då olika typer av nättjänster, olika typer av hjälpmedel för olika typer av målgrupper. Det kan vara att man både vänder sig till skolans personal och att man vänder sig till äldre och att man vänder sig till specialintresserade kring släktforskning eller så. Ofta är det att man har tematiska visningar kring sociala medier, kring att hitta information om resor på nätet, kring litteratur och sådana saker. Som vi har sett så är ju
det här med intresset, den stora frågan. Det är den avgörande delen för varför man inte tar det här steget och blir digital delaktig. För har man väl hittat någonting som passar med ens intressen, hittat någonting som får en att upptäcka att det här ger ju faktiskt någonting, då är man beredd att lära sig. Då kan man övervinna de här svårigheterna som det sen kan innebära att det är krångel med teknik och sådana saker. Och det är någonting att fundera över då, inte minst för kulturarvsinstitutioner. Det finns en massa människor där som säkert skulle vilja nå ert material, som skulle känna att det här var väldigt intressant och berikande om de bara visste om att det fanns och vad man kunde göra med det. Så det finns en möjlighet här då för alla att fortfarande att gå med i kampanjen och att fundera över inte bara hur ni når de här som redan är aktiva i sociala medier som vi pratar mycket om här idag, utan även hur ni kan nå de som inte är aktiva men som gärna egentligen skulle vilja bli det fast de inte riktigt har insett det än själva. Och därmed tror jag att jag avrundar där med att säga att ska vi bli nu bäst i världen på att utnyttja digitaliseringens möjligheter, då måste vi få med så många som möjligt. Och då behöver vi få med fler än de som redan är med idag. Tack så mycket.